Fredrik, ny bortekamp I dag, borte mot Lørenskog. Vi feirer å slite litt borte mot Lørenskog. Ja, men jeg har forstått at statistiken sier at det har vært en tuff match, og det kan jeg på et sett forstå. Dels tycker jag att Lørenskog har ett ganska bra gäng nu, även om man har varit upp och ner I sina resultat. Men jag tror att det handlar om att vi bakåt I tiden kanske inte har varit tillräckligt ödmjuka. Och det måste vi vara och förstå att det kommer att bli en tuff kamp. Mm. Hur går vi in I motkampen där? Vi lägger fullt fokus på oss själva. Vi har koll på att det finns skickliga individer I Lørenskog som vi måste vara beredda på. Men fokus ligger på att vi gör vårat, att vi är konsekventa, att vi är tydliga, att vi följer våran plan och... Vi har visat att vi har en hög kapacitet, men den kommer inte per automatik, utan den måste vi jobba oss till. Hur ser troppen ut idag? De vi saknar är Gulliksen, vi saknar Hampus Gustafsson och Cody Curran. I övrigt så är alla hela friska och spelbara. Robin, vi reste I Lørenskog idag, möter din gamla klubb Lørenskog. Hur blir det? Nej, det blir spännande. Det har väl gått lite tungt I sista kamperna, men det är ett bra lag på papperet och Så det gäller för oss att vara med från start. Hur blir det för dig att möta Lørenskog? Nej, det är alltid spännande att möta lag man har spelat I för. Du känner ganska många I lagen och sånt ting. Så det följer dig en lite extra tändning och lite extra liksom att det kamp man inte kan tappa. Mm. Vad tänker du för dagens kamp? Det blir tufft. De har ett bra lag. De har fått in några nya spelare sedan vi mötte dem sist där hemma. Så det är mycket ungt som jobbar hårt samtidigt som de har ett par som drar upp snittet där och ger lite röner I rutinen och lite hjälp till unga så det är en motståndare man vi ska ge all respekt dem dränger men samtidigt så vet vi själva att vi är ett bra lag så vi satsar på att det går väl. Hur ska vi angripa idag? Nej, vi ska spela vårt spel egentligen. Det är inte något mer hokus pokus som det. Det blir att vara nöjd med pucken runt bägge blålinjerna, få pucken djupt och få lite press på bäckarna så få dem till att kasta lite pucken. Lycka till. Tack.